på Malins minne som en frisk fläkt, men ändå är kraftigt förnekande. Hon provade några gånger av att på lite ledigheter ta lite öl och sen började hon vid efterbehandlingen och så har hon berättat här av att hon åkte till efterbehandlingen 10-7 stannade hon utanför bolaget och köpte i Lund. Så hon slutade, men på någonstans på vägen så blev det som det skulle. Och då har din dotter med dig här idag som sitter där på golvet, som har varit med i din resa. Och jag måste försäkra av att du är verkligen ett mirakel. Det har hänt fantastiskt mycket med dig. Du var bostadslös och hemlös och du hade svårt av att skaffa ett hem. Men nu har du fått illa. Och det är med glädje jag skickar iväg dig, för det här fixar du. Så lycka till. Nästa man är Malin Nilsson. Ja, vad ska vi säga om denna dag? Det är väl samma minne, tänker jag, av att hon kom in på Malins minne med av att skulle förändra en del, ville inte en del, ringde till sin gubbe 8 gånger i veckan och sa att han skulle komma och hämta henne. Men han gjorde inte det, eller hur Robin? Nej. Men du hade många tuffa pålar att gå igenom. Du var många gånger och du sa att jag vill inte det här, jag kan inte, det kommer aldrig fungera. Och när vi satt i torsdags och summerade så kommer vi ihåg brytet. Där du satt in i terapi när du liksom kapitulerar med full frustration. Därefter började det bygga upp till. Sen blev du också förlängd i efterbehandlingen och det tror jag du gjorde rätt i. Och du har varit en aktiv deltagare och du har verkligen använt dig av eftervården. Och det är samma sak med dig, va? Nu är du stor tös, nu fixar du detta. Och det tror jag på 100% att du gör. Sen vill jag samtidigt tacka Irene, vår remittent, som har stöttat och funnits med hela vägen. Tack ska jag ha. Lycka till. Ja, är du redo? Alice. Jag vill att du tittar på publiken. Vad säger vi denna dag? Woho! Wow! Snyggaste världen! Ja, Alice, du kom ju in till Malins minne med ja, vad ska man säga? Att man tänkte, Herre Jesus, här kommer tomskal in och du satt där med din lilla dotter och du ser nästan ut som vad stämmer den till. Men där hände saker med dig också på vägen. Du börjar få tillit till dig själv. Du börjar förstå vad programmet handlar om. Du börjar se om livet har annat att ge. Du börjar också titta på dig själv som kvinna. Vilket var en tuff resa för dig och att acceptera dig själv som du är. Sen har du en stöttepelare av dig, Malina. Hon finns med som en ros i ditt liv. Och jag vill säga att du är en ros. Du är vacker, du har följt hela vägen, du har gjort det du ska, många gånger det du inte vill. Och jag känner samma med dig, det är dags att gå vidare. Du har gjort det så mycket. Så lycka till. Sist men inte minst, Anneli Gustafsson. Ja, du Anneli. Du kom, när jag kom tillbaka från semestern tror jag vid tillfälle så satt du där. Och du såg rätt så frågande ut för du tyckte inte om mig. Du tyckte jag var en konstig filur som bara körde. Och det var rätt så roligt att se när du
liksom tittade när jag hade grupper så tittade vad är det för något katten har avsatt in. Sen tog det ut lite återfall på en tablett och där kom vändningen. Sen började du vända dig till mig. Vad ska jag göra? Vad kan jag förändra? Sen inte nog med det så kom du baska mig till eftervården för du valde att gå min. Vilket jag blev rätt så förvånad över men samtidigt glad. Jag har följt med på din resa på avstånd och den har varit tuff. Du har gått igenom prövningar, du skilde dig, dina vuxna barn kom in i bilden och det blev tufft för dig. Men du är nykter. Och jag är imponerad. Lycka till! Tack för mig! Vilket gäng? Ja. Okej, då är det min tur att dela ut diplom. Och jag börjar med Sara.